Ja, Fredrik, till att börja med stort grattis till målet igår. Ja, tack så mycket. Det var skönt. Om du ska försöka förklara, hur gick det till? Ja, jag kommer in framför mål där och skymmer målvakten lite grann och sen skjuter Ludvig, tror jag det var, Claesson. Och sen styrs den på mitt skaft och lobbas över målvakten, så att det var ett riktigt grismål. En inövad variant, eller? Ja, vi säger det. Hur viktigt var målet för matchen? Jo, men det är såklart. Det var psykologiskt viktigt att gå in med en 1-0-ledning inför andra perioden. Och det kom ju ganska sent i första, så att, ja, men det var nog, det var bra. Hur skönt var det för din del också att få göra mål så här kort in på att du har kommit in i laget? Nej, men absolut skönt att få göra ett mål. Man precis kommit, så att, det var perfekt. Hur var det annars att spela igår? Hur var matchen? Nej, men en klassisk bortamatch. Vi krigar oss till 3 poäng, tycker jag. Tingsryd borta var i alla fall, när jag kommer ihåg när jag var här för 2 år sedan, var ingen lätt match. Så det blev till att kriga, och det gjorde vi och tog 3 poäng. Så var ni bara 3,5 kedja också. Det måste vara tufft att spela. Ja, det blev ju det. Det blev lite manfall där och... så att ja, vi fick kriga ännu mer, och jag tror att det passade ganska bra. Om du ska jämföra AIK för 2 år sedan när du var här och spelade och kontra nu, om det går att göra så här kort i podd och varit här. Ja, det blir lite svårt i och med att jag bara, ja, jag har gjort en träning och spelat 2 matcher, men det är en helt annan, ett helt annat spel, tycker jag. Det är en helt ny tränarstab också, och så att vi spelar på ett lite annorlunda sätt än vad jag spelade här förra året, och det är en svår bit i sig också att komma från en liga till en annan liga och sen ett helt annat spel, så men det är kul, tycker jag. Jag tycker alla krigar på bra, så ja, det funkar bra. Ni kom hem sent igår, tidigt i morse, och så en träning idag. Hur mår kroppen? Ja, den går väl på någon så här andra andningen eller någonting sånt. Men ja, det blir till att näpa när man kommer hem kanske och vila upp sig inför matchen imorgon. Ja, matchen imorgon mot Björklöven. Hur laddar du upp inför den, och vad för typ av match kan vi förvänta oss? Ja, bra fråga. Jag har faktiskt inte jättemycket koll på Björklöven, men vi ska väl ta tag i taktpinnen direkt. Vi spelar ändå hemma nu på Hovet, och... det är väl egentligen bara att köra. Det blir en rolig match mot toppmöte, och ja, på Hovet ska vi vara starka, så det är bra. Och ifall det är jämnt i slutet, så vill du bara ge max pucken just nu? Ja, den klubban är het just nu, så ja, det blir väl så.